Okej, nu ska ni lyssna noga här. Och du Inga-Lill. Först öppnar du Adobe Premiere. Och så öppnar du ett nytt projekt. HDV. Så går du in på Adobe Premiere. Så, nu har du öppnat Adobe Premiere. Går du på File. Import. För att importera. Och här någonstans så ska kameran komma upp. Du ska alltså få se att din kamera kommer upp här. Och då ska du bara gå in i filerna här. Leta upp dem. Importera. Trycka på Open. Så fort du ser att den visas här i rutan här. Så för att visa ett exempel så kan jag bara hämta några filer från en filmklipp här. Till exempel här då. Och hämtar in filmen. Trycker till importera. Och nu är den importerad. Sen drar du ner den till klippbordet. Så. Och där har du filmen importerad. Så funkar det. Skulle det vara så här också att den kommer till exempel till iMovie. Vi gör det på detta sättet. Importera filmen. Då öppnar du först iMovie. Innan du går in i Adobe Premiere. Så har du till exempel iMovie då. Nu ser inte den likadan ut om du har någon iMovie hemma. Men så här ser min iMovie ut. Går du in i den. Då har den tankats in i denna då. Tar ett tag innan den öppnas här men. Öppnas den snart här. Kan det vara så här då va? Att du importerar filer här. Ja, då ser du kameran direkt här i. Och då är det bara att importera den. Här kommer den upp. Sen hamnar filerna i iMovie-händelser. Om det skulle vara så då. Ja, så ska jag visa hur man gör i Final Cut. Vi tar det första här. Final Cut Pro X. Och du har exakt samma program hemma som jag har.
Ska vi bara öppna programmet först? Välja New Event och Nytt Projekt. Så då. Här tankar du in direkt här ifrån Import Media. Och då kommer kameran in direkt här i programmet. Ska den göra i alla fall. Sen är det bara att klicka på Import All. När den har importerat det. Och sen vänta. Så här är det inga större problem att importera. Annars kan man även importera media här. Import media. Så funkar det programmet. Det sista programmet i Final Cut Pro 7. Ska vi öppna det också? Men nu ska vi inte... Ska vi öppna ett nytt projekt? Så. Då har vi gjort det. Här importerar du på det här sättet. Import. Files. Vänta en stund. Och här har du... Precis som på den andra. Olika. Du ser att kameran kommer upp här. Går in i kamera. Grejerna. Och hämtar alltså. Hämtar filerna ifrån kameran här. Kollar att kameran verkligen är kopplad. Det ska funka så, det ska inte vara några problem.